Vi ser att du har en liten blåtira där. Hur var den där smällen och hur mår du nu? Nej, det är bra. Blev lite snurrig där några sekunder. Då blev jag lite orolig, tänkte att det var huvudet, men sen var det lugnt. Du hade väldigt mycket energi där ute också och efter smällen också. Så, men hur kändes det för dig ute på plan? Känns bra, jag kände mig stark. Bra fysiskt, kände mig inte trött. Det var svår match, tycker jag, var väldigt svår match. De gjorde det riktigt bra, verkligen. Bollen var i luften mycket, mycket tuffa dueller. Bara tänkte på att vi måste vinna den här matchen och till slut lyckades vi. På förhand så var det ju många som förväntade sig. Ni möter ett Tjeckien på hemmaplanet, Tjeckien utan sina bästa spelare. Så blev det svårare än vad ni trodde också? Nej, absolut inte. Playoff, alla vet, det räcker med en grej och förändra hela matchen. Vi såg ju vad som hände mellan Italien och Makedonien. Det är inte lätt att vinna de här matcherna. Man ska inte ta det för givet. Nej, jag tänkte just fråga dig, vad säger du om det resultatet att Italien inte slår dem? Nej, det är bara att visa att de här matcherna, när det gäller en match, allt kan hända och man ska inte ta det för givet. Och det är starkt av oss att vinna idag. Det är klart, vi spelade inte bra, vi måste spela bättre. Men Italien, de åker ut och det är väldigt synd för dem, men samtidigt väldigt glad för Makedoniens skull. Tack så mycket.